Vad är alternativen? Vad är alternativen? Vad är alternativen? Ta inga fångar. Ta inga fångar. Ta inga fångar. Tom kände omedelbart igen Mary. Tom kände omedelbart igen Mary. Tom kände omedelbart igen Mary. Tom planterade lite lavendel. Tom planterade lite lavendel. Tom planterade lite lavendel. Jag drack kaffe. Jag drack kaffe. Jag drack kaffe. Vi vet att du är där. Vi vet att du är där. Vi vet att du är där. Tom är metodisk. Tom är metodisk. Tom är metodisk. Vi har inga alternativ. Vi har inga alternativ. Vi har inga alternativ. Vänligen ta en. Vänligen ta en.
Vänligen, ta en. Vad äter Tom? Vad äter Tom? Vad äter Tom? Mata fågeln. Mata fågeln. Mata fågeln. Vi har redan träffats. Vi har redan träffats. Vi har redan träffats. Tom kröp ner. Tom kröp ner. Tom kröp ner. Tom hade aldrig otur. Tom hade aldrig otur. Tom hade aldrig otur. Jag har tre systrar. Jag har tre systrar. Jag har tre systrar. Det är där du har fel. Det är där du har fel. Det är där du har fel. Blunda inte. Blunda inte. Blunda inte. Han låter besviken.
Han låter besviken. Han låter besviken. Kommer du att vara tyst? Kommer du att vara tyst? Kommer du att vara tyst? De skadades. De skadades. De skadades. Vilken är din favoritopera? Vilken är din favoritopera? Vilken är din favoritopera? Vi är Toms söner. Vi är Toms söner. Vi är Toms söner. Tom väntar redan. Tom väntar redan. Tom väntar redan. Den dagen kommer. Den dagen kommer. Den dagen kommer. Jag kan en genväg. Jag kan en genväg. Jag kan en genväg. Mary tar ballettkurser. Mary tar ballettkurser. Mary tar ballettkurser.
Var är min mask? Var är min mask? Var är min mask? Tom, gråt. Tom, gråt. Tom, gråt. Tom skulle inte gilla det. Tom skulle inte gilla det. Tom skulle inte gilla det. Tom kan inte göra det. Tom kan inte göra det. Tom kan inte göra det. Jag antar att jag är bortskämd. Jag antar att jag är bortskämd. Jag antar att jag är bortskämd. Vad gör vi? Vad gör vi? Vad gör vi? Jag börjar i eftermiddag. Jag börjar i eftermiddag. Jag börjar i eftermiddag. Jag är andfådd. Jag är andfådd. Jag är andfådd. Var hans historia sann? Var hans historia sann?
Var, hans, historia, sann. Sommaren är bakom oss. Sommaren är bakom oss. Sommaren är bakom oss. Var är min plånbok? Var är min plånbok? Var är min plånbok? Tom behöver det. Tom behöver det. Tom behöver det. Vi behöver en paus. Vi behöver en paus. Vi behöver en paus. Alla gör misstag. Alla gör misstag. Alla gör misstag. Kon bultar. Kon bultar. Kon bultar. Hästar är lättskrämda. Hästar är lättskrämda. Hästar är lättskrämda. Vad stoppade Tom? Vad stoppade Tom? Vad stoppade Tom? Ska vi åka snart?
ska vi åka snart? Ska vi åka snart? Ja, njöt av ditt sällskap. Ja, njöt av ditt sällskap. Ja, njöt av ditt sällskap. Jag köpte en smörgås. Jag köpte en smörgås. Jag köpte en smörgås. Allt hopp är ute. Allt hopp är ute. Allt hopp är ute. Lät oss skriva en bok. Lät oss skriva en bok. Lät oss skriva en bok. Det som hände var hemskt. Det som hände var hemskt. Det som hände var hemskt. Ta tillbaka det. Ta tillbaka det. Ta tillbaka det. De kommer inte. De kommer inte. De kommer inte. Det kommer snö imorgon. Det kommer snö imorgon. Det kommer snö imorgon.
Alla låg inte. Alla låg inte. Alla låg inte. Grödorna behöver regn. Grödorna behöver regn. Grödorna behöver regn. Tom var tydligt chockad. Tom var tydligt chockad. Tom var tydligt chockad. Du blev skjuten, Tom. Du blev skjuten, Tom. Du blev skjuten, Tom. Bli inte för kaxig. Bli inte för kaxig. Bli inte för kaxig. Någon kom in i rummet. Någon kom in i rummet. Någon kom in i rummet. Hjälper det? Hjälper det? Hjälper det? Tom säljer bilar. Tom säljer bilar. Tom säljer bilar.